God morgon, kamrater. Ja, då var det dags för en genomgång av läget i Sverige och världen. Och det var faktiskt rätt länge sedan som jag körde en sån här redovisning. De senaste puckarna har nämligen varit mer koncentrerade på ett ämne. Svenska kyrkan, EU, FN, kändisar och statsministrar har fått stå i skottgluggen. Men nu så ska vi blicka ut lite bredare över horisonten, landet och världens senaste händelser. För jag tycker det känns som att saker och ting börjar röra på sig ordentligt nu. Eller vad tycker ni? Handdukar kastas in, pedofiler avslöjas och gröna klimatbubblor står i lågor. Så nu kör vi. Sverige spenderar ytterligare 4,6 miljarder kronor på kriget i Ukraina. Det här blir stödpaket nummer 17. Alltså, vad är vi uppe i nu? Är det 60 miljarder eller något sånt där sen invasionen drog igång? Och fortfarande så saknas det alltså fred. Och samtidigt som miljarderna rinner iväg så meddelar man att elen i landet förväntas bli 3 gånger så hög inom kort. Men de svenska hushållen klarar sig väldigt bra utan bidrag. Istället så har vi fått all information vi kan tänkas behöva om krisen i den nya broschyren från MSB. Tack för det. Alltså, i Sverige är vi ju mer eller mindre vana vid nu att vi skeppar iväg grejer som vi behöver. Alltså vapen, pengar, el, bye bye. Annat som finns kvar men som borde ha skeppats iväg för länge sedan, det är de kriminella klanerna. Men nu höjer regeringen och Sverigedemokraterna återvandringsbidraget. Ja, upp till 350 000 kronor till den som låtsas flyga hem. Grattis till alla er som kommer kunna utnyttja det här framöver. Kanske det kan bli sista stöten. Som ni alla vet så tecknade vår egna lilla CIA-agent Paul Jonsson under det så kallade DCA-avtalet. Avtalet som illa kvickt förvandlade lilla Sverige till en amerikansk koloni. Och nyligen så var det dags igen. Pauls senaste pennstreck skedde hos grannarna i Finland. För där ska man nämligen öppna upp en svensk NATO-bas som täcker upp för de norra delarna. Jajamän, då är det dags för våra svenska killar att försvara norra Finland så att finländarna själva kan lägga allt krut på de södra delarna av landet. Är det någon som vet vem som har koll på våra gränser då, eller? Alltså norr, söder, väst och öst. Är det någon som är där? Hallå? Är det någon där? Nej, tomt. Ja, det här känns lite så där nu när EU-parlamentet har röstat igenom en resolution där alla medlemsländer uppmanas att omedelbart låta Ukraina använda västerländska långdistansvapen för att attackera Moskva. Ja, man har alltså röstat ja till ett tredje världskrig, skulle man kunna säga. Ja, och i det här landet så är vi inte ens rustade för ett kraftigare åskoväder, så att vi får väl se hur det går helt enkelt. Över till brott och straff nu. Och vi börjar med något som är riktigt puckat. Och det är Aftonbladet som rapporterar att Kemikalieinspektionen åtalsanmäler ett e-handelsbolag i Höganäs kommun. Anmälan har gjorts för att bolaget ska ha sålt en produkt som innehållit otillåtna halter av ftalater. 600 exemplar av den giftiga produkten har sålts. Men vad är det egentligen för produkt? Ja, det är något som faktiskt fortfarande är oklart. Det får vi inte veta. Vidare nu till Socialdemokraterna och deras berömda lottförsäljning som har varit på tapeten. Återigen så är det de kriminella som håller i trådarna. Och den här gången har det skett från ett callcenter i Barcelona. Men det här var något som plötsligt fick SD att vilja förbjuda anställning av efterlysta personer. Ett sånt förbud finns alltså inte idag. Nej. Ska vi visa att det kommer ta sig sådär en 365 dagar och 236 fikapauser i riksdagen för att kunna klubba igenom ett beslut som detta? Kanske så blir det här nästa stora valfråga.
Och nu ska det handla om bedrägerierna som ökar. P4 Norrbotten rapporterar om den svenska Andreas Sakkaks som sitter häktad i Turkiet anklagad för bedrägeri i miljardklassen. Andreas råkar tidigare ha arbetat som underrättelseofficer här i Sverige. Ja, och det är väl ingen direkt som är förvånad över något sånt här längre. Och så har vi Swedbanks förra vd, Birgitte Bonnesen, som dömdes till fängelse i 1 år och 3 månader för grovt svindleri. Målet har handlat om huruvida Birgitte mörkade vad hon och bankledningen visste om den misstänkta penningtvätten i Swedbank. Men seriöst, det är väl inte den enda banken som håller på med penningtvätt? Alltså, vi är inte dumma. Men allt mörker kommer till slut upp i ljuset. Who's next? I onsdags larmades polisen i Sundsvall till en byggarbetsplats där någon hade stulit kläder och matlådor. Polisen startade blåljusen och genomsökte området, dock utan vidare resultat. Det hela utreds nu som olaga intrång och ringa stöld. Det gäller att ha koll på matlådorna. Faktum är att det faktiskt kan vara det vi slåss om framöver när krisen kommer. Vem vill inte ha matlåda då liksom? Och sen har vi kvinnan från Norrbotten med intresse för att baka som sålde bullar via sociala medier. Kommunen som förbjöd henne att sälja bullar på det här viset uppmanade istället kvinnan att registrera en verksamhet. Fallet slutade med att kvinnan fick ett vite på 130 000 kronor. Något som hon inte kunde betala. Och därför så blev det andra bullar i form av ett fängelsestraff på 1,5 månad. Undrar vilken avdelning det blir för den här knådande pensionären. Jag menar, med anledning av den platsbrist som råder i landet så kanske man placerar henne direkt i kafeterian. Om inte Kumla bunken är ledig, förstås. Över nu till kultur. För folkutbytet pågår som ni alla vet. Och inspelningen av den nya Saltkråkan fick faktiskt många att sätta kaffet i halsen. Jag har inte sett Båtsmannen, men jag kan tänka mig att... Kan det här möjligtvis vara han? Eller? Är det du, Båtsman? Är du nöjd med din nya karaktär? Ja. Ja, vad ska jag säga? Det är väl inte långt kvar innan Khalids kaviar med inslag av hummus finns på hyllan på riktigt. Nu ska vi över till den gröna omställningen och den skandalomsusande tillställningen. Som ni alla förstår så talar jag alltså om Northvolt. Fabriken med sina fantastiska vyer och ambitioner kring den gröna, utsläppsfria oasen. Oasen som ska gynna hela världens befolkning och rädda planeten från en katastrofal undergång. Men i själva verket så tar den gröna fabriken kol på sina anställda och sätter hela landet i lågor. I detta nu utreds Northvolt för arbetsmiljöbrott gällande grovt vållande till annans död. Detta efter att en man dog i samband med en explosion på fabriken förra året.
En sak är säker, litiumbatterier tycks definitivt inte vara den gröna lösningen. Snarare ett fördärv för mänskligheten. Något som vd:n i bolaget tycks ha känt till eftersom han redan förra året sålde av aktier till ett värde av 200 miljoner kronor. Grattis till det! Northvolt-skandalerna har avlöst varandra ända sedan start. Och nu kopplar fler och fler företag in kronofogden för att få betalt av det krisande bolaget. Cirka 50 pågående ärenden till ett värde av 61,9 miljoner kronor ligger nu på Kronkalles bord i väntan på hantering. Dessutom har flaggan utanför Northvolt vajat på halvstång hela 4 gånger på ett halvår. Frågan är vem som skickar ut livbojan. Vår eminente statsminister sa nej, men han kommer med största sannolikhet tänka om och till slut låta pensionärerna vara de som simmar utan flytväst. Elbatterierna i landet fortsätter att leverera spänning. I Trollhättan blev det plötsligt överhettat. För andra gången i samma fastighet faktiskt. Ett industrilager fyllt av de här gröna fantastiska miljöbatterierna stod plötsligt i lågor igen. Och flertalet enheter var på platsen och hade stora problem att släcka den här branden. Ett VMA-meddelande utfärdades till allmänheten eftersom den här typen av rök är extremt farlig. Alltså den är pekogrön men den är extremt giftig, så ni vet. Och jag vill också påminna om det gröna kinesiska bolaget Senior Material i Eskilstuna som tillverkar separatorfilm åt Northvolts utsläppsfria batterier. Ja, de fick alltså nyligen godkänt av Kemikalieinspektionen att släppa ut 900 ton gift årligen. Mm. Man kan faktiskt undra hur det ska gå för Sverige och den gröna omställningen som egentligen verkar vara sotsvart. Vi som har lovat EU att nå netto nollutsläpp till 2045. Alltså vad menar de egentligen? Det kanske är så att Sverige inte ens finns kvar då. Efter alla de här gröna utsläppen och bränderna och allt vad det är. Det kanske är det som är meningen. Man vill liksom ta koll på oss. Det är ju ingen som har någon aning om heller vart man ska kasta de här litiumbatterierna. Men ledningen i det här landet är också livsfarlig. Det är en katastrofal ledning faktiskt. Utrikesministern Tobias Billström kastade snabbt in handduken och smet ut genom exitutgången. Vad var det egentligen som hände där? Statsministern låtsade som inget. Kaffe, tårta, bulle och bye bye Billström. Nu vänder vi blad, som man brukar säga. Mm, och det gör jag med. För nu ska det handla om livsmedel. Det är Livsmedelsverket som går ut med en grönsaksvarning. Allt fler svenskar börjar nämligen odla sina egna grönsaker. Och det här är någonting som stör. För nu varnar Livsmedelsverket hemodlarna att de riskerar att drabbas av den allvarliga sjukdomen botulism om man inte är försiktig. Det är Marcus Oskarsson som skriver att det här är det starkaste giftet man känner till. Och då är min fråga, är det starkare än vaccinet? Enligt Folkhälsomyndigheten kan det här giftet vara livshotande. Det kan blockera nervimpulser och ge förlamning i andningsmuskulaturen. Kort och gott så kan man säga att vi ska sluta odla och istället äta importerat och fullbesprutat för att undvika eventuella dödliga risker. Livsmedelsverket ger också nya riktlinjer när det gäller konsumtion av kött. Rekommendationen om rött kött sänks från högst 500 gram per vecka till 350 gram per vecka. Detta sägs vara av hälsoskäl och i linje med aktuell forskning. Okej, okay. Jag kommer gå på den här gamla forskningen, kött och grönsaker. Jag tror att det är bra. Den aktuella forskningen den säger liksom syntetiskt kött och insekter. Frågan är när Livsmedelsverket går ut med riktlinjer på chips, godis, energidrycker och annat skräp som de tillåter butikerna att räka ut till brakpriser. Vi lämnar det där och så går vi över till sporten. Minst 7 löpare kollapsade under Helsingborgs maraton och fick föras till sjukhus. Och Stockholmsmaran deklarerade att flera deltagare tvingats avbryta loppet. Ett 15-tal ambulanser fick skjutsa iväg kollapsande deltagare till sjukhuset. Ja, jag har ingen aning, men det kanske var grönsaker man hade ätit strax innan. Även Viaplays egna sportkommentator har förts akut till sjukhus. Och där kunde man konstatera att han drabbats av en hjärtmuskelinflammation. Återigen, grönsaker.
Under september ökade antalet fall av kikhosta, vilket betyder nya stick i armen. Och till skillnad från tidigare så ska de här tydligen fungera. Verkligen understryka. Vill man ge sina barn liksom en bra förutsättning tidigt i livet, se till att ta det här kikhostevaccinet. Det är ett beprövat vaccin. Det infördes i Sverige 2022 men funnits i andra länder längre. Och det är väldigt effektivt. Jag tänkte precis fråga, det är inga risker med det här vaccinet? Nej, det här är ju inte något mRNA-vaccin eller så, utan det här är ett klassiskt vaccin. Mm. Om vi säger så. Så det är beprövat. I detta nu pågår också smittspårning i Region Stockholm där runt 200 barn plötsligt ska testas för tuberkulos. Men alltså våra barn har ju allt. Det är diagnoser, det är allergier, det är sjukdomar, tuberkulos, covid, hepatit, gonorré, TBE, you name it liksom. Utrikes nu. Kina, som har gått i bräschen för elektriska bilar, tvivlar plötsligt på sin egna idé. Nu portar nämligen kinesiska hotell elfordon från att parkera inne i parkeringsgaragen. Mm. Och för er som inte har förstått det än så beror det här på att de här bilarna börjar brinna. Ja. Vidare, för nu ska vi ut till havs. Ett skepp kommer lastat. Med vadå? Med ammoniumnitrat. Alltså farligt gods. Ruby, som seglar under maltesisk flagg, vet inte riktigt vart hon ska ta vägen. Faktiskt. Fartyget som skadade skrovet i en rysk hamn sökte hjälp för en reparation i Norge men fick nobben på grund av lasten. Och nu flörtar fartyget med hamnen i Malta som kräver att lasten töms om de ska släppas in. Ja, om Ruby smäller av innan hon når en destination, det kan inte jag svara på. Det är lite som Svarte Petter nu på öppet hav. Who's got Ruby now liksom? Man vill ju gärna att GPSen funkar om man är ute på sjön, så att säga. Nej, skämt åsido, folket. Vi bor faktiskt i Sverige. Vi ska inte bli ett dugg förvånade om självaste Ruby till sist kryper in och ankrar upp i Oxelösund eller Vaxholm. Skratta bäst som skrattar sist, eller vad är det heter? Presidentkandidaten Donald Trump har utsatts för mordförsök. Inte en gång, utan två gånger. Förmodligen så vet ni redan det mesta om det där, så att jag tänker inte gå djupare in på det. Utan vi fortsätter istället i Hollywood. Eller ska vi kalla det för vad det är? Pedowood. För it looks like P. Diddy really did it. Hollywood-guden Sean Combs Puff Daddy, eller som han sen valde att kalla sig, P. Diddy, sitter nu rejält fast i klistret. Stjärnan, som arresterades den 16 september, är åtalad för bland annat trafficking och utpressning. En vecka tidigare dömdes han till att betala ungefär 1 miljard svenska kronor i skadestånd till en man som anklagat Diddy för våldtäkt. Artisten, som har varit inkörsporten för många stjärnor i Hollywood, förekommer i 10 rättsfall där alla utom ett direkt anklagar honom för sexuella övergrepp. Ja. Visst rörs det om rejält i Hollywood-grytan där den högsta valutan faktiskt tycks vara barn. Ja, men det är väl hög tid att vi döper om den där saten nu, eller? Vad säger som P-dophile daddy? Ja, så får det bli. Det blir många kändisar som kommer åka med i det här fallet. Can't wait. Ja, flera personer har också gripits i norra Schweiz. Detta efter att en person har dött i en dödshjälpsmaskin. Men det förväntas man väl ändå göra i en sån maskin, kan man tycka. Mm. Visst är det så. Men den var tydligen inte laglig vid det här tillfället. De misstänkta misstänks därför nu för medhjälp till självmord. Maskinen är en sarkokapsel som ägs av organisationen Last Resort. Passande namn, by the way. Mm. Den här maskinen har inte nått Sverige än, men vem vet, utvecklingen går i raketfart. Och den svenska staten verkar rätt sugna på att ta koll på sin egna befolkning. Så snart så, kanske dödsmaskinen står direkt i entrén till Karolinska. Final destination, pay and die quick. Och nu, mina vänner, är det dags för guldpucken. Guldpucken passar jag över till Mr. Viktor Orbán i Ungern. För de går nämligen emot EUs krav när det gäller asylrätten.
Ungern dömdes av EU-domstolen i juni att betala en bot på 200 miljoner euro för vägran att följa EUs asylrätt. Och för varje dag som landet inte rättar in sig i EU-ledet så måste de dessutom böta 1 miljon euro per dag i en så kallad straffavgift. Typiskt EU. Morot och piska liksom. Ja, men det här är i alla fall något som Viktor Orbán har valt att fullständigt ignorera. Heja dig. Tänk om alla andra medlemmar kunde ha lika mycket stake som Viktor Orbán. Sluta betala maffian. Ja, jag hade tänkt belysa vad som händer och sker i Libanon och Gaza. Men egentligen behöver jag inte ens gå in på det. När det gäller de utvaldas bomber och granater som haglar och lemlästar människor så är det tydligen helt okej och ingenting som varken får ifrågasättas eller på något sätt kritiseras. Det är liksom när det är tvärtom, det är då vi får kalla det för terrorism. Har alla förstått det, eller? Vapenvilan i Gaza kom till slut med WHOs leverans av polionålar. Yes. Annat är det med matleveranserna, där Israel har blockerat upp till 83% av livsmedelsbeståndet från att nå fram. Sist men inte minst så har Reinfeldt hedrats. Ja, ni vet han som öppnade våra hjärtan, hem, plånböcker och gud vet vad. Ja, nu har han fått sin staty i riksdagen. Grattis till det, din son. Och så fortsätter pengaregnet över kungahuset. Anslaget till kungahuset och slotten ökar med 21 miljoner. Av dessa pengar ska 14,3 miljoner gå till säkerhet. Förmodligen deras egna. Jag kan inte tänka mig något annat. Och sen är det 2,2 miljoner som går till medaljer. Ja, vad ska man säga? Ett land i förfall där viktigaste punkten i regeringens budget var den sänkta flygskatten. Trots en urholkad välfärd, skola, polis, militär, sjukvård och ja, you name it. Samma ledare som sålde nitlotter via kriminella till svenska fattigpensionärer. Samma ledare som anlitade svart städhjälp och som råkade tappa bort barn. Ja, det är också de ledarna som fortfarande sitter kvar och som ville vaccinera hela landet. Tror du fortfarande att den avsikten var god? Ledarna sitter ostraffade kvar på sina positioner. Men frågan är hur länge. För det är faktiskt rätt mycket nu som går vår väg. Även om det är mycket kvar som fortfarande står i vägen. Till er som har fått nog så vill jag påminna om att den aktiva dödshjälpen i landet fortsätter. Och till er andra där ute. Stay strong.